då tänkte jag visa er hur man kan göra den här emojisen. Och för att göra den här så behöver du 197 stycken gula gummiband och 46 stycken svarta gummiband. Du behöver också använda en platta och en krok. Så nu sätter vi igång. Vi börjar med att vi ska ta bort den här mitten så vi kan vända på den. Så kan vi ta vår krok och så drar vi loss den här stora blå. Så vi kan ta väck den. Och sen så kan vi ta liksom och trycka här på båda sidorna. Så brukar den lossna jättebra. Så, och så tar vi bort den. 1, 2, 3, 4, 5. Här tar vi två stycken gula och sätter. Två stycken till. Två stycken till. Och två stycken till. Sen tar ni två stycken och sätter här. Dra. Gör ett kryss. Och sätt på. Ta kroken. Gå ner här. Förbi alla. Ta de två här nere. Och dra dem framåt. Gå ner här. Och ta de två. Och dra fram. Ner här och ta de två och dra fram. Och ner här och ta de två och dra fram. Och så trycker vi ner. Så tar vi två gula och sätter rakt över på allihopa. Så tar vi vår krok och tar dem, alltså den här kedjan, och drar den över så den hamnar i mitten. Och så trycker vi den till mitten. Och så trycker vi ner. Och nu så ska vi göra den här lite större. Så då tar vi en gul, gör den dubbel och sätt här. En gul till. Och snurra den tre varvs. En. Gör ett kryss. Två. Gör ett kryss. Och tre. Tar vi kroken. Och går ner här. Och ta det dubbla här i mitten. Och rör det dit. Samma sak på denna sidan. Ta en gul. Gör den dubbel. Och sätt här. Ta en gul och snurra den. Tre varv, så en. Gör ett kryss. Två. Gör ett kryss. Och tre. Gå ner här. Och ta det dubbla gula som är här. Och dra det fram. Sen tar ni en gul. Och sätter på de här fem. Jag drar den och sätter. Sen tar ni två gula och sätter rakt över på allihopa. Och så drar vi över. Och så tar vi den här kedjan och drar över. Och så tar vi kedjan här och drar över. Och sen nu här på sidorna så är det bara två gummiband där uppe och inte två där nere. Men här på de här i mitten är ju två uppe och två nere. Så då tar vi de två längst ner och dra över. Och gör det på alla de här i mitten, men inte på sidorna. Och så trycker vi ner.
Och sen så ska vi göra den lite större igen. Då tar vi en gul. Gör den dubbel. Och sätt här. Ta en gul till. Och snar den så en. Gör ett kryss. Två. Gör ett kryss. Tre. Sen gör vi samma sak här. Ta en gul. Gör den dubbel. Ta en gul. Och snurra. Så en. Gör ett kryss. Två. Gör ett kryss. Och tre. Då har vi kroken. Går ner här. Och ta det dubbla gula som är här. Och dra det framåt. Sen går vi hit. Går ner här. Ta det dubbla gula. De här är här i mitten, så vi inte tar de två längst ner. Och drar dem fram. Sen tar vi en gul och sätter 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Så bort hit. Så på de 6. Sen så blev här ju ett litet mellanrum. Då får man ta en gul och sätta här. Så 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Så på de 6. Och sen tar vi två gula. Och sätter rakt över. Men bara hit. För sen kommer svarta. För här börjar munnen. Då tar vi två svarta. Två svarta. Och två svarta. Och sen fortsätter vi med en gul på de här tre sista. Och så tar vi detta gula långa och drar över. Och detta på denna sidan och drar över. Sen så tar vi vår krok och drar över den här kedjan. Och samma sak på denna sidan. Drar vi över denna kedjan. Och nu bara för vi har gjort den större så är det samma igen. Här ute i kanterna är det bara två där uppe och inte två där nere. Så vi kan bara göra på de här i mitten. Så vi tar de två längst ner och drar över. Och gör det på allihopa här i mitten. Och inte de på sidorna. Så, och så trycker vi ner. Sen tar vi en gul. Gör en dubbel. Och sätt här. Och en gul. Och snar den så en. Gör ett kryss. Två. Gör ett kryss. Och tre. Går ner här. Och tar det dubbla gula här i mitten. Och drar det dit. Samma sak på denna sidan. Ta en gul. Gör den dubbel. Och sätt här. Ta en gul till. Och snurra den. En. Gör ett kryss. Oj, den sköt jag iväg. Den. En. Gör ett kryss. Två. Gör ett kryss. Och tre. Går ner här. Och ta det dubbla gula. Och dra det framåt. Och detta var sista gången vi gjorde den större med. Så det var sista gången vi behövde göra detta. Sen tar vi en gul och sätter 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Så på de 6. Och en gul och sätter 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Sen tar vi två gula och drar. Rakt över. Sen så ska vi en gång till med gula. Här, nu på denna, tar vi två svarta. Och sätter här så vi får dit munnen. Och sen fortsätter vi med gula hela vägen.
Så. Da vever denne lange gula. Og denne lange gula. Da har vi kroken. Og da har vi kjedjen. Og da har vi denne kjedjen med. Og sen så er det samme. Ingenting på kantene, men i midten. Så da tar vi de två längst under och drar över. Och så trycker vi ner hela vägen. Så. Och sen så tar vi en gul. Och sätter 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Så hit. Och sen så 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Så då så tar vi en gul. På dem. Och sen på det här varvet så ska det bara vara gula. Så två gula på varje. Så, då har vi över denna långa gula. Och denna långa gula. Sen tar vi vår krok och tar de två längst under och drar. Och just det, det ska vi göra på alla nu. För här i kanterna är det ju också två uppe och två nere. Så det gör vi på alla nu. Och så trycker vi ner. Så. Och så gör vi samma sak igen. Så vi tar den. 1, 2, 3, 4, 6. Aha. Så 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Och sen så tar vi två gula. Nu börjar solglasögonen här, så nu ska vi snart ta svarta, två gula och två gula. Och nu tar vi svart, så två svarta och två svarta, två gula, två gula, två svarta. Två svarta och resten gula, så två gula och två gula. Dra över detta långa gula och detta långa gula. Ta vår krok och ta de två längst under och dra över.
så trycker vi ner. Gör vi samma sak igen. Vi tar en gul. Sätter på 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Och en gul på de här 6. Sen tar vi 2 gula och sätter rakt över. 2 gula. Och sen tar vi svarta. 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 Gula. Svarta. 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 Gula. Och gula. Dra över den gula. Och dra över denna gula. Ta kroken. Och ta de två längst under och dra över. Och så trycker vi ner. Så tar vi en gul. Och drar 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Och en gul på 6. Sen tar vi 2 gula. Och sen så ska vi ha svarta nu. Så 2 svarta. Hela tiden. Gula och dra över. Tar vi de två längst under och dra över. Och så trycker vi ner. Och sen så nu så ska vi göra den lite mindre. Nu har vi ju bara gula kvar. Ja, det är ju inte därför vi ska göra den mindre. Men ja, vi tar de två dit och de två dit. Och så tar vi de två svarta längst under och drar över. Sen tar vi de två dit och de två dit. Så tar vi de två svarta längst under och där. Men nu är vi i alla fall färdiga med liksom glasögonen och munnen. Så nu är det liksom alltså att vi ska göra den mindre för att den ska bli rund här uppe. Så att den är snart klar. Så 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Och så här. Så 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Sen så tar vi 2 gula och sätter rakt över allihopa.
drar vi över denna. Och så drar vi över denna. Sen tar vi de två som är längst under och drar över. Och så trycker vi ner. Sen så ska vi göra den lite mindre igen. Då tar vi de två. Dit. Och de här två. Dit. Ta de två längst under. Och dräva. Sen tar vi de två. Dit. Och de två. Dit. Ta de två längst under. Och dräva. Ta en gul och sätt på 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Och en gul på detta hållet och 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sen tar vi två gula och sätter rakt över på allihopa. Dra över denna gula. Och dra över denna gula. Ta kroken och ta de två längst under. Och dra över. Och tryck ner. Sen så ska vi göra den lite mindre igen. Sista gången. Så då tar vi de två dit och de två dit. Ta de två längst under och dräva. Sen tar vi de två dit och de två dit. Ta de två längst under och dräva. Tryck ner. Ta ner en gul. Sätt över allihopa och ta två gula och sätt rakt över. Så. Sen tar ni denna och dra över. Ta kroken och ta de två. Längst under och dräva. Tryck ner. Och sen så nu när vi ska fästa så tar vi de två över dit. De två över dit. De två dit. De två dit. Och de två dit. Tar ni två gula och sätter där. Två gula och sätter där. Två gula och sätter där. Och två gula och sätter där. Sen så drar ni tillbaka igen. Så de två tillbaka. De två tillbaka. Förlåt, jag skulle bara äta. Och så tar vi de två dit, de två dit och de två dit. Sen tar vi de två över hit, de två hit, de två hit, de två hit och de två. Hit. Sen går vi ner här. Där bak. Och tar de två längst under. Och rör dem framåt. Sen går vi ner här.
och ta de två här längst under och dra fram. Går ner här och tar de två längst under här och dra fram. Och ner här och ta de två längst under här och dra fram. Och sätt fast. Sen så tar ni er sista gula. Gå ner här med kroken genom alla. Ta den gula här på. Och dra upp genom alla. Ta den ni har på fingret och sätt på kroken. Och den här bak drar ni över. Och så fäster ni. Och så plockar ni av. Ta bort den. Och så kan ni fixa till lite. Och så kan ni bara gömma den. Hur ni nu vill gömma. Och jag har inget bra sätt. Alltså jag bara drar igenom här. Och bara, jag bara gör lite så gömmer man den. Nu har ni fått lära er hur man gör den här emojisen. Och jag hoppas att ni lyckades med er också. Så att den blev lika fin. Och dagens fråga kommer från Bus och Tompan i BH. Som undrar. Hej, kan du visa hur man redigerar? Och alltså, jag vet inte, alltså, vill ni ha en video där jag visar hur jag redigerar? För att då kan jag göra en, men jag vet inte hur rolig den är att titta på. Men vi kan göra så här, vill ni ha en video där jag visar hur man redigerar? Skriv det här i kommentarerna så vet jag ju hur många som är intresserade av en sån video. Men det var i alla fall den här videon. Så jag hoppas att ni tyckte om den. Så ses vi igen i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!